Hej! Hej och välkomna till Stockholm Gamla stan. Idag ska vi göra någonting lite ovanligt. Vi ska äta på Stockholms sämsta restaurang. Grejen är så här att vi har ju testat väldigt mycket bra mat. Men jag satt och scannade igenom TripAdvisor och läste lite omdömen och så här. Och så av någon anledning så halkade jag in på den restaurang som har fått sämst betyg. Det finns ju ett antal som inte har fått några betyg alls. Men den här har hamnat längst ner på listan över de ett par tusen restauranger som finns i den här stan. Om man läser omdömena lite så är det så här: det här är inte ett café eller restaurang. Det här är en Potemkin-kuliss för deras scam. Uselt skitställe, undvik att varna andra. Uselt, känner mig lurad. Uruselt, smaklöst och dyrt. Och tittar man på de här omdömena, de har fått 276 omdömen, varav 66 är hemskt, 12 är dåligt. Alltså jag har aldrig varit med om maken. Och restaurangen har vi här i bakgrunden. Restaurangen har vi här i bakgrunden. Ja. Men vi får inte... Nu ska vi testa den här. Den heter ju Trevalv då. Och precis, vi får inte gå in hit nu och vara så här: ja, det här är skit. För att jag tror någonstans att så här, det kan inte vara så dåligt som folk skriver. Jag vill inte tro. Jag vill inte tro att det här är den mest sofistikerade turistfällan den här stan har erbjuda på. Utan jag tror kan vi komma överens om att om det är bra, då kommer vi vara ärliga med det. Ja, absolut. Vi måste lyfta fram som vanligt det som är bra och det som är dåligt. Behöver jag lägga till att den här videon är inte sponsrad utav Trevalv. Det kommer bli lite så här skakigt, för vi kan ju inte direkt be att komma in i köket och sådana grejer. Och ja, men det är bara intressant att se. Stämmer folks uppfattning överens med vad vi tycker om det? Så att vi går bort och försöker få oss ett bord och så. Ja, vi får se hur mycket vi kan filma liksom. Men ja, vi tar det som det kommer. Vi tar det som det kommer. Jag tycker det här kan vara en kul grej att testa. Det är lite dolda kameran här. Det är lite dolda kameran med världens största kamera här bakom. Ja. Kom igen. Lite meny. Ja. Skulle man kunna få... vill du ha en toast Skagen eller? Ja, det blir bra. Ja, vi kör en toast Skagen och en en vitlöksbröd. Och sen så en sån här shark platter. Ta en sån också. Den är för två va, eller hur? Ja. Kolla. Aperolen. Oh. Aperölen nu. Aperöl, ja. Det är inte utan att man blir lite sugen. Vad beställer du till förrätt nu då? En toast Skagen och en shark plate. Evening selection of charcuterie and cheeses. Served in marinated olives. Och sen klassisk toast Skagen då. Yeah. Det känns som ett bra så här, tvärsnitt av vad man skulle kunna ha. Första fördomen dödad. Ja, här är ju toskanska aquapanina. Det är ju ett värdigt restaurangvatten. Det här kan man glädje betala för. Ja. Ska jag prova ölen? Nu ska jag vara den. Så vi han öppnar den? Nej, men den ser ju. Slut. Nej, det jag ska inte vara den. Ja, god öl. Var det? Ja, jag kommer gilla. Hey. Tackar. Vad säger du spontant då? Ja, men du, spontant så ser väl inte helt fel ut. Vi tar provsmakar en bit salami här. Ja, god salami. Tackar. Tackar. Det är inte att man har gjort salami själva, men det kan man ju inte förvänta sig heller. Nej. Jag tycker att den är god, den där har lite bra sting i sig. Det är ju ganska rejält bit, den här kostar 169 spänn. Det är ju mycket, men jag menar, det ligger ju i turiststråk och det känns inte som en blåsning, det kan jag inte tycka. Kolla här då. Jag måste testa den här. Vad är den här? Den är fruktansvärd. Är den det? Ja, den är märklig. Vänta, jag ska stänga av mitt larm här. Han är nämligen en sån panikklocka här. Så fort du får i den och den inte smakar... Det är som att... Det är hygglig smak i den. Problemet är att räkorna är... Helt smakar, så jag kan inte sätta finger på det här, men den är
Ja, den är verkligen katastrof. Har ett bröd också. Här kan jag ju tycka 69 spänn för två, en ganska liten skiva och en lite större med olivbröd. Det är ju... Och en sån här... Liten... Son, we didn't add an umbrella. Det är ju inget fel på vitlöksbrödet, det är bara att det är väldigt dyrt. Jag tycker såhär, 69 spänn för två skivor. Men det är gott. Du måste ju testa. Mm. Prova lite. Jag ska göra det. Mm. Well, buon appetito. Thank you. Thank you. Jaha, vad var det där då? Okej, steak fritt. Pommes. En liten dipsås. Ja. Funkar. Funkar? Mm. Jag ska prova min pommes och dipsås nu. Okej, ska vi skära upp köttet en gång? Medium då. Ja. Ja, men det tycker jag. Ja, det är kanske lite för rött i mitten, men herregud. Ska vi testa en bit? Du, jävlar vad mörkt det var. Var det? Ja, det var supermörkt. Och det var riktigt bra smak på det. Kolla stekytan. Ja. Det här ger jättemycket smak. Och så är det pepprat och saltat. Det var jättegott. Ge mig en bit då. Notera nu att jag tar en ny gaffel. Ja, jag ser det. Så är det gott. Det var det. Det är inte till oss som applåderar, va? Du, det här var jättesmarrigt. Det var fan riktigt bra. Det är lite tråkigt upplagt. Det är ju väldigt enkelt. Här har vi tagit en burk med lite små tomater. Här har vi tagit en färdig sån här sås i kylen. Här har vi gjort lite ganska enkla pommes, liksom. Det är ju ett turisthaksupplägg. Men det är inte dåligt. Det jag har ätit på... Ska du smaka salladen också, så har du gjort det också. Ska testa den här? Mm. Ja, det är väl... Körsbärstomater. Ja, med lite vinäger på. Det funkar. Ja, jag har svårt att tro att det är svenskt kött, för det står ingenstans var köttet kommer ifrån. Och det är lite så här detaljer liksom. Men de är inte ensamma om den problematiken. Mm. Ja, nej, det här funkar. Det här hade jag kunnat betala här för att känna att ja, visst, det är okej. Okej, ja, men... Ska du testa din burgare? Ja, gör det. Nej, du får testa. Jag filmar dig. Då kör vi. Jag har alltså två små lökringar. Som dekoration. Det smakar väl en av dem? Bra ser jag. Ganska bra ser jag faktiskt. Mm. Inget större fel på dem. Kolla, den är ju lite rosa där i ja, mitten. Ja, det är den nu. Det är nog ohyggligt vilken sol där ute. Smakar inte så mycket. Den är ganska trist överlag bara. Ja. Tycker jag. Och har en liten... Någon bismak som inte är som inte ska vara där, tror jag. Inte helt hundra? Nej, precis. Yeah. Thank you! Water is still a spell. Cappuccino. Ja, jag vet. Klockan är efter 11 nu. Man måste ha en cappuccino. Det är ju en gelato, för den är lite seg. Den är lite isig. Men, kolla på färgen på den. Den är liksom grågrön. Mm. Ja, jag tror att det är pistache här. Den smakar lite pistache, men de har haft på som en pistachekräm under. Typ en pistachesås. Ja. Och den gör ju att det förstärker smaken. Men, ja. Det är inte den godaste pistacheklassen, men den är inte äcklig. Det hade vi nästan inte räknat med heller, va? Nej, jag trodde att det skulle komma in klargröna kulor, liksom. Ja, okay, ja. Men, nej, alltså, det här kommer att slinka ner. Hur var din... Den var ganska god. Det känns som vilken espressohals efterrätt som helst. Ja, men det var så. Ja. Någon pekannöts, cola, cheesecake. Något av målen. Vad sa du? Ja, något av målen. Massa! Nej, nej, nej. Hey. Yeah.
Vilket dramatiskt avslut. Bra dag. Du, vad var det som hände där på slutet? Ja, språngmarsch. Nej, men grejen var så här att vi hade ju sett honom. Han hade ju glidit förbi gåendes och försökt att ta tag i de här flaskorna de hade i lite is där på disken. Och sen så var han väl tillsagd av någon i personalen. Och så kom han på cykel och så åkte han ett par varv fram och tillbaka. Och du bara, du kolla nu, jag ger mig fan på att han ska försöka sno med sig en flaska. Ja, mycket riktigt. Kom han glidandes upp där och så sög han den. Och så fick vi bilder på det. Och så var du jag blir så jävla förbannad. Man gör inte så där. Det spelar ingen roll. Så då satt jag av efter honom. Och så fick jag ner honom här i gränden. Och så tog jag tillbaka flaskan. Så var ingen exakt med här var det hände. Ja, men en skön språngmarsch. Vad tror du att det här gick på? Alltså jag vet att det var dyrt. Jag sneglade lite grann på priserna. Ja. Gick det på 1000 spänn? Nej, det gick på 1560. Oj. Ja. Ja, det är mycket alltså. Det är mycket. Det är för mycket för det där. Det är för mycket. Vi skulle kunna äta en bra lunch på Oaxen för samma pengar. Ja. Det skulle kunna. Men om vi ska gå igenom det här lite nu, för vi måste ändå göra det här på ett lite seriöst sätt. En stilla mineralvatten, 39 spänn. Det har jag inga problem med. Ja, det var mindre än vad jag trodde. Ja, det trodde jag. Samma här. Det man kan tycka att de borde ha öppnat korken vid bordet. Ja, men det spelar inte så stor roll. Nej, och det var bra vatten liksom. Eller det var inget konstigt med. En Pripps blå. Ja. 97. Ja, det var dyrt. Ja, det var lite mycket. Vitlöksbröd 78. Ja, det är mycket för två skivor bröd. Ja. Men det är ett turiststråk. Det var gott. Tappenaden till var schysst, eller hur? Ja, den gör de ju inte själva. Men alltså, seriöst. De utger sig inte för att göra det heller. Toast Skagen 168. Den var ju en toastskage, men räkorna var supertråkiga. Den var sämst. Ja, den var sämst. Den var riktigt dålig skulle jag säga. Ja. Sen har vi charkbrickan för två. Den gick på, vad tror du? 100? 396 spänn. Oj, oj. Ja, det var ju... Den är det ju... Skämt. Ja, det är svinigt. Det är riktigt svinigt. Jag menar, det här var ju... Det var ju god salami, men det var högst medioker. Men 396 spänn, nej, den ska de skämmas för. Sen har vi din hamburgare 208 spänn, det är lite överkant, men ja. Du tyckte att den var lite smaklös. Den var väldigt medioker. Ja, medioker, ja, men den var inte helt överkörd och stanna. Nej. Min steak fritt 298. Det är mycket som fan alltså. Men den var god. Alltså köttet var gott. Den ska vara god för så mycket. Ja, det ska den vara. Och det skulle vara lite mer stil på den. Men det är inte en blåsning. Men jag tyckte köttet var gott. Och hade vi varit i Milano och betalat 30 euro för en sån här på liksom mitt på torget. Då hade vi inte höjt på ögonbrynen. Hade vi garvat. Ja, det är Milano. Två cappuccino, 110 spänn. Det är 55 spänn per cappuccino. Det är överkant, men det är inte hysteriskt. Gelato som var schysst, eller ja, den var god, 68 spänn, det tror jag ingenting att säga till om. Och cheesecake 98, det är inte mycket för en kaka. Men det är inte hysteriskt. Ja, men adds up, 1560. Är det Stockholms sämsta restaurang? Nej, det är det inte. Jag tycker att för att vara en turistställe så visst, det är överprisat och sådär, men de var trevliga, eller hur? Ja, det var de. Ja, personalen var trevlig, vi satt bra, vi hade schysst utsikt, de var ganska snabba på. Vi pratade med någon som satt in till oss när vi kom dit. De käkade pizzan, tyckte den var jättegod. Halloumi början tyckte den var god. Vad hade de åt mer för någonting? Det var något mer mat. Jo, men bolognäsen tyckte den var god. Och cesarsalladen. Och cesarsalladen var han nöjd med. Och då sa han så här, den här trodde jag inte skulle vara så bra. Så, men alltså, det här är ju kul ju. Jag gillar det här. Jag har tänkt att nu ska vi ha en riktig sågvideo här, men det blir det inte. Då kan vi säga så här, det här var inte Stockholms sämsta restaurang. Det här var inte Stockholms sämsta restaurang. Vet ni vart vi borde gå för att hitta en riktig annan turistfälla eller blåsning? Inte bara det att de är dåliga i köket, utan de verkligen blåser folk. Så säger ni till, för då ska vi bli testa maten. Men det här var ju lite omtumlande på flera sätt. Verkligen. Tycker ni det var kul? Vill se mer restaurangtester? Tryck gärna på like. Ja, skriv en kommentar och tips om vad vi borde gå härnäst. Och ja, om ni inte redan prenumererar Andreas. Så gör det. Så gör det. Nu går vi. Nu går vi. Hej.